Välkomna till ett nytt sportsnack som den här gången kommer att handla om tennis uteslutande med tanke på den Davis Cup-match vi har i vänten i Malmö. Och därför säger vi välkommen till Ola Kristiansson, tennisprofil från Helsingborg. Tack så mycket. Tränare för Sofia Arvidsson just nu. Vad kan man annars säga om din karriär? Ja, jag har hållit på med tennis hela mitt liv. Började spela när jag var 7 år. Har representerat Helsingborg hela mitt liv och var en ganska hyfsad junior som var rankad bland de 10 bästa i världen som 18-åring och haft min bästa singelranking kring 200 på ATP-sidan och 100 i dubbel och haft turen och möjligheten att spela alla Grand Slam-tävlingarna. Så att, lite tennis har jag spelat. Där har ni Ola Kristiansson i ett nötskal. Vi står inför Davis Cup-matchen som sagt i Malmö. En match som kanske inte hade varit lika intressant om det inte varit för att kritiken mot Israels ockupation av Palestina hade riktats just mot den här matchen. Och man använder den här matchen då som för att få effekt i sina protester mot detta. Vad har du för spontan kommentar, Ola, kring just detta? Alltså, jag tycker ju inte att idrott och politik hör ihop. Såklart, det blev fel tycker jag när fokus hamnar på, alltså, Davis Cup-match är ju bland det största man kan vara med om i tennis. Och nu har ju folk man pratar med och träffar, det pratas ju inte så himla mycket tennis utan det är mest vad som händer i världen. Och det är klart, jag tycker att såklart att det är många grejer fel det som händer i Gaza. Men jag tycker återigen, jag tycker att idrott förenar och det bygger många broar. Jag tycker att vi har sett i många exempel på att idrotten förenar folk. Så jag tycker det, tyvärr har det blivit fokus på fel saker. Tyvärr är det politik istället för idrott. Vi ska höra efter med vår andra gäst idag, Björn Hellberg, tennisexperten. Hans tankar om just detta. Ja, det är det vanliga att det är idrott som får klä skott över så i alla år. Jag kan ju förstå att det beror det på att det är en väldigt största folkrörelse kan man nog säga. Idrotten, och därför så märks det ju det är effekterna som slår till mot idrotten. Men det är sorgligt att idrotten alltid ska vara tillgänglig i sådana här sammanhang. Tur och otur menar Björn Hellberg. Med otur menar han ju att matchen har kommit lite i skuggan av den här konflikten på Gazaremsan. Tur att Sverige får möta ett så pass relativt sett dåligt lag som Israel i det här prekära läget som Sverige faktiskt står inför med alla skador. Han säger också här på slutet att Sverige hade inte haft en chans. Förresten, vi ska säga, vi fick ju precis reda på laguppställningen där Thomas Johansson och Andreas Vinciguerra spelar singlarna, Aspelin och Lindstedt spelar dubben. Men Björn är ju inne på att Sverige hade inte haft en chans om Berta och Rehnqvist hade spelat singlarna. Nej, jag kan väl, alltså, Israel är väl på pappret sportligt sett den bästa lottningen Sverige kunde få. Och jag är väl beredd att hålla med Björn att det hade blivit tufft för Daniel och Björn Rehnqvist. Jag tror inte heller att de hade vunnit. Nu är jag kanske lite färgad. Jag träffar och ser Daniel ganska ofta. Jag tycker han är en fantastisk tennisspelare. Men Björn och Mats, eller förlåt, Jocke och Mats har tagit ut det bästa laget. Och jag tycker det är klart att alla vi här i Helsingborg hade velat se Daniel i laget. Men han kommer få spela i framtiden. Det är jag helt säker på. Jag tycker att Jocke och Mats har tagit klockrent beslut och Thomas och Vince är de bästa spelarna. Björn Hellberg har ju följt tennisen i 50 år, lite längre än vad du har gjort, Ola. Han menar ju att det här är det mest osäkra lag Sverige har kommit med under alla tider. Ja, nu är det en svacka, det kommer inte ifrån. Utan även om man inte jämför med det gyllene 80-talet, det var ju den stora höjdpunkten på svensk tennis överhuvudtaget. Fantastiska år. Framgångar i de stora sammanhangen och det är kampfinaler på en stor lång rad i följd, alltså från 83 till 89 och massvis av finalplatser i Grand Slam. Jag hade 7 spelare bland de 22 bäst rankade och så vidare, något sådant. Det är helt ofattbart, så nu är det tunnare, alltså tunnare både på eliten och på bredden. Björn Hellberg skräder inte orden här och det är ju ingen hemlighet att Sverige befinner sig i en djup svacka. Hur ska vi ta oss ur det här? Mycket enkel fråga, Ola, eller?
Ja, det är ju tyvärr inte så enkelt. Men jag tycker att alltså så fantastiska tennisspelare som Sverige har haft genom åren, och man har levt, alltså, sett på TV och fått vara nära de allra största stjärnorna. Och jag tror att för ett litet land som Sverige så tror jag tror väl kanske att det aldrig kommer bli så fantastiskt bra som det var. Jag menar, ha fyra spelare bland de 10 bästa, och ett år vann Sverige alla Grand Slam-tävlingar. Det är ju helt otroligt. Det är klart att det går upp och ner i allting, men från att ha varit världsledande till att ha hamnat, om man ska säga det, kanske lite på bakgården. Det är ju för stort steg, men jag upplever väl att det har vänt. Vi har nu hade vi till exempel 4 juniorer som är med i Australien. Vi har Daniel Berta som är en av världens bästa i sin åldersklass. Så att jag tycker definitivt det har vänt, men jag tycker att alla pratar om spelare. Jag tycker ledare och tränare har ett otroligt stort ansvar att förmedla och utbilda både spelare och föräldrar den bästa vägen, eller de bästa vägarna. Så att Det finns inte så många av din sort. Du är 38 år, men du har väldigt lång erfarenhet som tränare. Kanske mer som tränare än spelare rent av. Vad skulle du svara på frågan om du skulle ta över det svenska DC-laget? Alltså, för leda ett svenskt landslag och spela för ett svenskt landslag, det är det finaste man kan göra. Så att skulle man någon gång få en fråga och hjälpa svensk tennis, så självklart hade jag tackat ja till det. Innan vi avslutar här ska vi släppa fram Björn Hellberg ännu en gång, som ger er en minnesbild av det som hände 68 mot Rhodesia och 75 mot Chile. Varsågod. Jag minns både 68 och 75. 75, det var ju väldigt säkerhetspådrag och då var det ju alltså en väldig demonstration som gick genom en bossa där ner mot på lördagen. Den genomfördes under lugna och städade former. Då får man ju respekt för de åsikter som framförs. Däremot 1968 var ju med våld som matchen stoppades mot Rhodesia. Den stoppades med våld. De har ju åverkan på anläggningen. Det var hotfull bild. Och det märker att de människor som stoppar en match, som de är förespråkare antivåld själva. Och nu gick de då in och gick mot sina egna ideologier, kan man säga. Så då hade jag väldigt hotfull stämning den gången. Björn, ska ner till Malmö, du? Jag ska också ner till Malmö. Och det ska bli fantastiskt roligt. Och jag har sett ett par DC-matcher. Bland annat vissa var så finalen i 97 mot USA i Göteborg. Och det är fantastiskt. Alltså. Tyvärr är det ju synd att inte det är fullsatt av olika orsaker. Men jag ska ner och njuta. Och jag tror att Sverige har 2-1 efter lördagen. Och vinner minst en singel på söndag. Så att Sverige kommer att vinna Davis Cup-match. Om det blir match, tror du det? Ja, det tror jag. Och hoppas jag. Okej, då säger vi tack till Ola Kristiansson. Har du sett Stig Larsson-filmen förresten? Det har jag inte gjort, tyvärr, men jag har hört mycket positivt om den. Då ska du få 2 biljetter här. Och ni där hemma har också chans att vinna 2 biljetter till den här filmen, Män som hatar kvinnor. Det är så här, vi hade ju Björn Hellberg med oss här. Och med tanke på det så ska ni få en liten gåta att fundera på. I sanden på spåret andra. Accelerationssträcka. Vi söker alltså en plats. Accelerationssträcka. Du får inte svara nu, Ola, även om du tror att du kan det. Det är alltså en ort eller plats vi söker. Och svaret kan ni lämna i kommentarsfältet på sportbloggen. hd.se sportbloggen alltså. Och glöm inte att uppge er mailadress också, så att vi kan komma i kontakt med er. Har du något att fundera på? Tack för idag. Tack så mycket.